TikTok, vi är tillbaka. Ja, det är så jävla kul förra gången vi kollade på TikToks. Så jag tänker att vi gör en ny sån här video. Och ni får jättegärna likea om ni tycker att de här videosarna är roliga. För då gör vi fler sån här. Jag älskar, det här är ju bara mina likes. Så att det är bara videos som jag tycker är roliga att kolla på. Vi började längst ner i mina likes förra gången. Så nu har vi liksom tagit oss uppåt. Vi är ju inte ens nära halvvägs. Så att jag tänker att vi bara fortsätter med mina likes. Och ser, vad har jag likat? Och vi sätter igång. No. What you do? How'd you like a train flip over this gap? Oh, you're skateboarding. Roll my ankle. Man, you gotta be careful of that. I know. And you gotta be careful with those moves, dude. Alltså jag älskar de här videoserna. Det är liksom tvillingar. You gotta be careful when you do those stuff, man. Yeah, like, I'm doing a kickflip and I broke my ankle. This is the weirdest fucking thing. I just saw a dude in a blue shirt and a fucking pink shirt with a fucked up ankle just around the corner. Really? I'm literally fucked. You guys are tripping me the fuck out. Really? Where were they? What are you saying, what man? Do you mean? Who are these guys? Exact same scenario. When they didn't talk to me. No. Who are these guys? Who? There's no guy. What you do? How do you like a train flip over this gap? Oh, you're skateboarding. Ja, det var så jävla bra. Alla filmer jag någonsin har sett slutar så här. The best is yet to come. Hi, my name is Chelsea and I'm going to University of Arkansas. Whooping. Hi, my name is Taylor and I'm going to the zoo. Hey, my name is Mickey Mouse. Help me the fuck out of Donald. Alltså vad har jag för humor? Guys, oh my god, guess who made it to New York City? Nu ska jag bara till Jönköping. Imorgon jobbar jag 8 timmar. Måndag till fredag. På en skala 1-10, varför har ditt liv bara varit en 2? Oh, jag vet inte, ja, det är jättebra. Alltså hur är det här möjligt? Jag fattar inte det här. Kan någon förklara? Det är liksom 3 gånger han misslyckas. Vad hände? Jag ska inte säga något egentligen. Jag är inte en pro-athlete. Så att innovation. It is cool to be a scientist and an inventor, and we need to change the world and show that it's sort of what we should be doing in our life. So, absolutely, I can be important. Det är så högt. Det är inte så här. Jag tänker, alltså när man läste titeln så tänkte jag bara, ja men man kommer höra lite svagt i bakgrunden. Men det är liksom, det är väldigt svårt att missa. What? We should be doing in our life. So absolutely I can be important to. Alltså bara hela grejen. Man ser ju att det är en jättestor scen. Och många. Gud. Jag får panik. Do you know what I was thinking? We should rent one of them yachts while we're here. A what? The yachts, you know, the boats. Is it, the sea is silent. It is really peaceful, yeah. Do you know what I was alltså thinking? Igen, fråga mig inte, jag vet inte. Buckingham Palace has announced the death of His Royal Highness, the Duke of Edinburgh. Jag kan säga att så här, det här är fake tyvärr. Man kan drömma. Visserligen, de spelade den här låten innan. Jag har sett the full clip. De spelar den här låten tills liksom the announcement. Och sen är det ju bara tystnad. Tyvärr. Yes, please. I need to know. I'm not gonna lie. Your voice sounds really attractive. So I was wondering if I could get your Snapchat.
Okej, okay, I'll see you at the window. Alltså bara personen i bakgrunden som bara helt loses it. Det är ju bara så jävla roligt att man hör. Hej Tina, Marcus här. Jag sitter med min mamma, Mali. Och jag tänkte berätta om min dagliga rutin på distansen. Så min dag brukar vanligtvis börja med att jag går upp runt 5:30. Brukar oftast gå ut och jogga lite på Ekensberg. Ungefär 3-4 kilometer. Fan, jag vill göra det här. Det verkar så jävla roligt. Hey, you wanna do karaoke? Yeah, sure. Cool, I have the perfect song for it. Only Harry Potter fans will understand. On Amazon Prime, there is a category called Movies for Cats. And I put it on and went to bed. Åh, oh, jag älskar de här videosarna. Vi bara sitter och kollar på liksom mina likade videor. We have fun here. Yeah, hi Gary, I've just seen your advert in the news agent's window. Oh yeah? Yeah, there's no need for an accountant. The answer is minus £5,000. För det står det. Ni fattar. 35,000 minus. Tell me which era of YouTube you grew up with without telling me which era of YouTube you grew up with. Alltså, jävlar. Ja, oh, det här brought back a lot of memories. Du vet, your boy hade ju lite drömmar när han var liten och bli en sån här YouTuber som skriver text i notepad. Men nu blev jag inte det. Nu blev jag istället det här. Den här är ju fake också. Det här är jävlar. Alltså, och kommentarerna är så jävla, ja, det har ju bråttom till någon plats. Det här är ju, alltså jag skulle säga att jag är exakt tvärt emot den här killen. Vad är med han? Vi behöver kontaktuppgifter. Jag kan säga så här, om jag har något väldigt viktigt, alltså verkligen jätteviktigt, då går jag upp. Då går jag upp nästan direkt. Men då måste det vara något viktigt också. Det kan inte vara liksom, ja men du ska, Douglas, du ska gå upp och vara produktiv typ. Då kommer jag inte gå upp så här. Då är det så här, ja men jag kan ligga kvar en stund till. Den här, åh gud. Alltså den är så jävla bra. Alltså, jag vill bara ha en sån relation med någon. Och det är så roligt att det är specifikt bussar. I Stockholm i alla fall så är det exakt samma. Man ser bussar som kör, alla bara. Men den här var ju lite extrem, just för att han liksom det är liksom höjdpunkter på dagen. Ja, men, alltså, okay. Jag är bara kär. Jag är kär i honom. Aj, fan! Ditt förbannade helvete. Åh, nej. Vad snäll emot dem. Jag läste Östermalm. Jag bara, vad fan? Var i Östermalm finns det strutsar? Var på Östermalm finns det strutsar? I can't feel any ribs. I think we might have to put on a DIET diet. Please, I'll leave the door open so you can escape.
Han är så jävla lik den här killen. Eller? Är det bara jag som tycker det? I'm just wondering, what's it like waking up every day being so beautiful? Bet you didn't know a white guy could have such good swag. Yes! Okay, so I work in the control room for a warehouse for a package shipping company. It's basically my job to turn on and off all the conveyor belts inside the plant. Except, the company has a policy that as long as the conveyor belts are running, somebody always has to be in that room. And during my shift, I am the only person in that room. And since people are shipping more packages than ever before in the history of Earth, that means that the conveyor belts never stop running, which means for the entirety of my shift, I can't leave that room, which means I can't pee. The company is literally called UPS, not you do not pee, no, I need to pee, I need to pee, fuck. Okay. På tal om pee, jag har ju jobbat som budbilsförare och då kan jag säga det att man inte får kissa på ett jävla bra tag om man inte har tur. Hur löser man det? Jag vet inte. Jag har hört historier om folk som jobbar på mathem som behöver liksom kissa i bilen i flaskor som ligger med mat. Alltså, det låter ju helt sjukt. Jag slapp göra det. Jag har aldrig gjort det, men jag har kissat på en och annan plats som man vill kanske inte kissa på under jobbtid. Inte jättekul, men som tur är, eller ja, jag vet inte. Många gånger, obviously, jag har aldrig kissat i centrala Stockholm. Men då har det varit liksom långt ut åt helvete. Oh, nej. You ever look at someone and wonder what is going on inside their head? Well, you were right. Den enda gången jag har gjort det här, eller jag, det var inte ens jag som gjorde det. Yeah, now I'm not in any legal trouble. Yeah. Det var en gång jag kollade på en film med några kompisar. Så, och så var den liksom så här, exakt. Alltså det var verkligen så här. Och man såg liksom hur folk bara, alltså det var hemskt. Det var verkligen så dåligt. Och ljudet var otroligt dåligt. Det var ju liksom inspelat från en skärm. Och så var det liksom konstant att folk gick på toa. Det var bara så jäkla konstigt. Hej! Onödigt lång är det. Eller nej. Jag tycker att den är exakt rätt längd. Stop talking to her. Serious. Okej, det här är sista. Oh, wow. Wow. That's really cool. Det där är min humor. Tack för att ni har sett den här videon. Om ni gillar videon, likea där nere. Kommentera något snällt så blir jag jätteglad. Så ses vi i nästa video. Hej då.